Jag heter Katarina Ewerlöf och jag spelar rollen som Lena Lagerfeldt i kommissionen. Good evening. My name is Lena Lagerfeldt. Jo, hon har levt ett helt liv i politiken. Hon har varit justitieminister. Hon har däremot fått avgå under en sån här komprometterande lägenhetsaffär. Lite obskyrt, vi går aldrig in på det riktigt. Och har väl då missat mycket av resten av livet. Jo, Anders och jag, vi har jobbat ihop till och från i 10 år och trivs ihop och så vidare. Men just det här då, det var nog en 3 år sedan, alltså 2 år innan produktionen gick igång. Då var han extra beslöjad på rösten, han sa vi ska ses, vi ska prata om en grej. Och så pratade vi löst om det och man tänkte ja, det kanske blir, det kanske inte blir, vi hoppas på det bästa. Och sen blev det. När vi gjorde det här så stämde vi av hela tiden mot justitiedepartement, marin, armé, allting för att det skulle vara autentiskt om det här hände. Och sen kom tsunamin och då stod vi där med en väldigt dålig beredskap och allt det här vi berättar om i serien blev plötsligt verklighet. Lyssna!